Hej, det är jag igen. Men jag gjorde den här från förra YouTube-videon. Nu ska jag sluta. Nu går vi från X-Men. Så vill jag den här frågan. Nu ska jag... Så jag tänkte prata lite om vad jag gillar. Som ni ser, där uppe. Där. Jag gillar Manchester United, kan ni gissa. Och jag gillar att spela tv-spel, för den här frågan kommer från där. Jag gillar fotboll, att spela fotboll, bara titta på fotboll. Jag gillar att spela gitarr, som jag har från. Så jag ser ut fram. Sedan jag ska säga det för en liten dag. Nu är jag fråga. Sen kommer jag se på. Det var så kul. Ni vet vart den här kommer ifrån på en liten video. Då kan ni vinna. Jag kommer skriva en autograf så kan ni vinna den. Ni får välja på att göra skriva en YouTube-video. Det kan vara så konstigt, typ snuskigt eller konstigt eller någonting, typ något helt vanligt, typ Guitar Hero eller någon specialvideo eller någonting. Så om ni vet vilken YouTube-video den här kommer ifrån så får ni så vinner ni. Ni skriver resultaten i chatten så. Hejdå.